Jag skulle vilja börja med att tacka för en fantastiskt trevlig dag och jättegod mat. Och sen så skulle jag vilja att ni som sitter vid honnörsbordet, att ni vänder er om. Sno stolarna som ni ser oss. Det är så här att jag tillsammans med några tjejkompisar, vi tänkte sjunga en kärlekssång för er idag. En väldigt vacker sång som vi hoppas ni ska uppskatta. Och vi kommer att bli ackompanjerade av ett jättefint dansband som heter Mats Jannes. Vi ska bara ställa in ljudet. Janne, har du fått in ljudet? Ja, jag tror det. Okej, ja. Jag hoppas att ni kommer att njuta av den här skönsången. Det startar om ett ögonblick. Varsågod. Jag hittar in här.